Välkomna till tredje delen. Vi ska fortsätta vår WordPress-resa genom att titta på lite olika webbtjänster. För en av fördelarna med att använda WordPress som grund för sin sajt är att det finns ju en så jättefantastiskt stor bas att stå på vad det gäller plugins och kopplingar till olika webbtjänster och sådär. To host or not to host? Ja, man har ju alltid ett val. Du kan ju alltid lägga till exempel bilder och videoklipp och såna här grejer på din egna sajt. Och om du inte känner för det så kan du ju alltid använda någon av webbtjänsterna som finns för det. Båda delarna har en del fördelar och en del nackdelar. Låt oss säga att du hostar alla dina videos lokalt. Det kan ju bli mycket videos och det kan gå åt väldigt mycket bandbredd till att låta alla de här videosarna pumpa ut och streamas ut ifrån din egna server. I vanliga fall så brukar man dessutom betala per gigabyte hur mycket man laddar ut från sin tjänst, så det kan bli ganska mycket pengar som det rör. Dessutom så kanske inte kapaciteten är fantastisk på din egna lina. Om vi däremot jämför med YouTube som har en tämligen okej kapacitet på sin lina, så ser man ju fördelarna med att lägga till exempel videos på YouTube och bilder på Flickr och så vidare. Så det finns definitivt fördelar vad det gäller bandbredd på till exempel YouTube och Flickr för att lagra sina videos och bilder. Så det är definitivt ingen nackdel att lagra det där. Men låt oss säga att YouTube går i konkurs i eftermiddag. Vad händer med mina videos då? Ja, man bör ju såklart ha en lokal backup av det, men det finns definitivt nackdelar med att låta molnet ta hand om sådana där saker, eftersom vi inte riktigt har någon garanti på att molnet finns imorgon. På det stora hela skulle jag ändå rekommendera att du har en lokal backup av all din media, men att du använder kanske webbtjänster primärt på din hemsida för att serva. Det finns många webbtjänster och jag tänkte vi skulle ta och titta på några stycken av dem. Om vi börjar med Flickr, så finns det då möjlighet att koppla ihop Flickr och WordPress riktigt snyggt till och med. Vi har ju kollat på tidigare hur man kan bädda in YouTube-klipp och såna här grejer på WordPress-bloggen, och att bädda in bilder från Flickr, ja, inga problem alls. Det finns många färdiga saker som hanterar det där. Det finns många applikationer dessutom som man kan använda för att se vad som händer i Twitter-världen och Facebook-världen och så vidare. Under Linux till exempel finns ett program som heter GVibber som är fantastiskt bra för att läsa sådana här statusmeddelande updates, så man kan även posta meddelanden via det där programmet. Det finns massa olika webbtjänster som kan kopplas till din WordPress-blogg. Alla de använder samma sätt. I rotkatalogen på din installation så finns en fil som heter xmlrpc.php. Den filen ger tillgång till andra att kunna posta saker på din WordPress-blogg, eller låta din WordPress-blogg hantera utrop så att säga. Naturligtvis har XMLRPC.php stöd för användarnamn och lösenord, så om du använder en extern tjänst för att ladda upp saker till din WordPress-blogg så krävs såklart användarnamn och lösenord. Funktionaliteten XMLRPC kan slås på och av i settings i WordPress naturligtvis. Jag tänkte vi skulle ta och titta på hur vi kan koppla Flickr till vår WordPress-blogg. Så vi tar och börjar med det. Vi tar oss till vår WordPress-blogg och vi har ju tidigare gjort våra bilder här. Jag tänkte nu att vi skulle ta och i sidebaren här få in lite Flickr-kort. Det vi gör är att vi går till Site Admin. Och där så klickar vi på Plugins. Och så kan vi leta efter ett plugin som hanterar just sånt där. Det
finns ett plugin som heter till exempel Quick Flickr Widget. Den kan vi ta. Att göra det här utan att använda webbtjänster skulle ju vara ett vansinnigt arbete. Det är därför det är så bra att det finns webbtjänster till sånt här. Sådär, vi har nu gjort en liten, vi har laddat hem ett plugin och det vi gör är att vi tittar under våra widgets. Oj, den tar vi bort så länge. Under våra widgets så har vi våran Quick Flickr. Med vanlig drag and drop så drar vi Quick Flickr dit vi vill ha den och Quick Flickr undrar vad vi ska ha för titel, vems flickerström vi vill följa. Mina bilder som ligger på Flickr, de är så himla gamla och tråkiga så hittade jag en annan person som gladeligen delar med sig av sina. Och sedan så kan vi välja vad vi vill ha för alternativ, till exempel öppna i en ny ruta och en save-knapp senare så kan vi titta hur det ser ut. Vi har nu här hämtat in bilder ifrån den här fria strömmen av bilder och som vi såg i pluginet där så om vi tittar under den här Quick Flickr så kommer den att skapa en div-klass som heter Flickr och den kommer dessutom att skapa div-rutor runt alla bilder vilket ger oss möjligheten att kunna snygga till det här i vår stylesheet-fil om vi vill det. Tar oss tillbaka till sidan igen. Och gå ner till bilderna. Eftersom bilderna ligger här redan och eftersom vi har en div-ruta runt bilderna så är det inga som helst problem för oss att snygga till utseendet på det där och få bildvisaren på det sättet som vi vill ha den. Men jag väljer att inte lägga tid på det där. Eller för att vara helt ärlig så skulle det bara se ännu värre ut om jag ens försökte. Så jag väljer att inte försöka. Och på det enkla sättet så kan vi då koppla in en flickervisare på vår sida. Det är ju jättepraktiskt att kunna göra det. En hemsida ser ju klart mer levande ut. I alla fall någon personlig slags bloggliknande apparat ser ju riktigt läcker ut om vi till exempel väljer en sån här flickervisare. Det finns såklart massvis med olika flickervisare där ute och lämpligt är väl kanske att använda någon som visar upp kanske senaste fotot eller bara slumpa lite fotot. Man får göra precis som man önskar. Så kan man göra en liten flickervisare.